بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Denna fråga som kommer nu handlar om fest. Måste man ha en bröllopsfest i samband med äktenskap eller kan man gå utan? Så det som är rekommenderat i islam, det är något som kallas för walima. Och en walima är egentligen en enkel bröllopsmåltid. Och kan vara av så lite som frukt och vatten eller lite sötsaker och vatten. Och man bjuder de som man har möjlighet att bjuda i den utsträckning man ekonomiskt har möjlighet till det. Äktenskapsfester, det är också rekommenderat, och här beror det väldigt mycket på kontexten, kulturen och så vidare. Och det är inte fel med kultur. Och det är inte fel med att glädjas och fira och festa i islam så länge det görs under islams, inom det muslimska ramverket av vad som är rätt och fel. Att ha till exempel alkohol med på är absolut inte tillåtet och gör att hela festen blir haram att utföra. Så att festen tar lite grann domen efter innehållet i den. Finns det saker och ting som är haram, ja då blir det haram. Finns det saker som är makruh, då är det makruh och så vidare. Men det man ska försöka göra, det man ska försöka se till att göra, det är en enkel måltid där man har möjlighet att komma ut med nyheten om att man har gift sig så att människor vet att man har gift sig. Det är lite det som är visdomen bakom. Att människor ber för den och känner nu till att okej, de här två personerna har gift sig. Ser man dem ute så vet man att de är ett gift par och liknande, och förhindrar att människor baktalar dem eller förtalar dem och så vidare. Så en enkel måltid utan slöseri är någonting som är väldigt viktigt. Att inte inleda sitt äktenskap med att slösa massa pengar i onödan och skuldsätta sig i onödan. Och för sådana handlingar tyvärr ta bort välsignelsen i äktenskapet, i relationen. Förstör barakan i relationen. Att inleda med slöseri, att inleda med sådant som Allah subhanahu wa ta'ala inte är nöjd med. Så det bästa är att försöka inleda på ett ödmjukt, enkelt sätt i den mån man klarar av ekonomiskt utan att lägga sig för stora svårigheter och kostnader. Och sedan är det självklart när det gäller just äktenskap och liknande bröllop, det är en fråga som är väldigt känslig och väldigt viktig för väldigt många, särskilt i vissa kulturer, särskilt för många föräldrar. Och därför är det bra ifall man beaktar de här sakerna så länge det är inom sharias ramverk, så länge man kan hitta en åsikt inom sharia som man kan följa i att underlätta saker och ting. Man behöver inte välja de allra striktaste åsikterna i sharia i dessa sammanhang. Mest för att upprätthålla en god relation till föräldrarna och visa respekt och visa någon slags omtanke kring deras syn på saker och ting. Sedan är det självklart profeten sallallahu alaihi wasallam rekommenderade i vissa fall att man faktiskt firade med glädje och sång och slog på ett def och liknande. Och det är inte fel. Det är inte fel i islam att fira och glädjas och sjunga, och så länge det görs inom de ramar som är satta av den muslimska rättsläran. Walhamdulillahi rabbil alamin.